Sådär. Välkomna in ifrån soffan, Jill och Pamela. Tack, tack. Vad kul att ni är här. Ja. Ja. Vad är det vi ska göra egentligen? Spela finalspelet. Ja, vi ska det, ja. Har ni väntat på det här? Ja. Du, var kommer ni ifrån? I Torslanda. Ja. Mm. Olofstorp. Olofstorp. Inte så långt emellan. Den ena på landet och den andra ute vid havet, eller? Ja. Ja, lite. Precis. Ja. Du, men det här då, finalspelet. Ni spelar ju för en annan person, eller med en annan person kanske man ska säga. Ja. Våra mamma. Våra mamma. Ja. Mm. Och hon heter? Evi. Hon sitter hemma i Inkan. Hej, hej. Hallå, morsa. Säger ni morsa, mamma eller mor? Mamma. Eller? Ja. Mamma. Det har varit mamma. Ja. Det var. Ja. Är det också så ni, liksom, har ni mamma tagit med sig något tips till er här nu? Har hon sagt så här ska ni tänka? Nej, bara... Kör på bara. Ha lite roligt. Ja, absolut. Ja, men ska vi göra så här? Ska vi skratta oss igenom detta lite då? Yes. Ja, det gör vi. Ja. Men nu gör vi så att vi sätter igång hjulet. Ja, okej. Okay. Det här är ju spännande, eller hur? Ja. Och alldeles strax nu så ska ju ni få stoppa det här hjulet när ni vill. Så ni har, det finns inga regler mer än att ni ska ha händerna lite ovanför här. Mm. Så att man ser och kommer med i spänningen. Mm. Och så får ni välja. Och så får ni gärna prata igenom liksom, hur tänker ni nu? Ja. Hur ska vi göra? Börjar du räkna så trycker vi efter tre. Jag räknar till tre. Ja. Ja. Okay. Du börjar. Okay. Ett. Två. Tre. Det är vilken tajming ni hade. Eller hur? Det var ju jättebra detta verkligen. Ja, vi ska se här nu hur det går. Det här är ju häftigt oavsett. Ja. Men det blir spännande naturligtvis. Har ni några planer för där vad mamma ska göra eller? En spårresa i alla fall. En spårresa. Ja, då ska vi se här nu vad som händer. Gud, jag tror det. Oj, den var nära där. Men du, det kan bli nu. En till, då kom igen, en till. Ja! Oj. Ja, vad härligt. Underbart. Men du, det här var väl fint. Eller hur? Jätteroligt. Vad gör mamma nu där hemma? Hon tjoar. Hoppar hon eller lite? Lite. Hur brukar hon göra när hon skrattar? Hur låter hon när hon skrattar? Eller vad brukar hon göra? Lite som vi. Ja, stort grattis. Tack så mycket. Ja, verkligen.